Ja, då var det fredagssoffan igen och här sitter jag utan tröja, sommarlikt här. Det är ju försommar i Borås, så att och vi har haft en intensiv vecka. Göran och jag och Marie Ingvarsson och ett team här har ju kört en stor konferens om sociala medier här. Och vi hade ju föredragar, eller ja, olika föredrag och gick på där i tisdags eftermiddag var det. Så att egentligen är målgruppen våra egna politiker som vi tycker ska hänga med när det gäller sociala medier och lära sig mer om det då och få mera inspel på det och lära sig hantera det. Och det var ju faktiskt så att min gäst som sitter här idag, Elisabeth, jag hittar ju dig via Twitter. Du twittrar? Ja, det gör jag. Och du är informatör på stadsdelsförvaltningen norr. Förvaltningen? Ja. Inte stadsdelsnämnden, nej, utan det. Förvaltningen. Ja. Nämnden sitter dina politiker och förvaltningen jobbar ni. Precis. Ja. Och berätta lite grann om informatör är du. Vad gör en informatör? Vad gör en informatör? Det kan man fråga sig. Jag jobbar bland annat med de webbsidor som stadsdelsförvaltningen norr och alla våra verksamheter då. Skola, förskola och så vidare. Jag jobbar med kommunikationsplanering, vad nu det kan vara. Där mitt mål är att stötta både förvaltningsledningen och nämnden med i kommunikationsfrågor. Ja, det är sociala medier bland annat. Ja, och det är sociala medier bland annat. Ja, okay. Var liksom en rådgivare och stötta i det. Sen så, något som jag brinner för, och här kommer jag göra ett kort reklaminslag. Okej. Det är den grafiska profilen. Okay. Här finns en kort version av den grafiska profilen som alla vi kommunikatörer i hela Borås stad tycker är jättebra. Och det är så här, det här är viktigt. Alla som sitter vid en dator bör ha läst igenom. För här står vilket typsnitt man ska använda när man skriver en brödtext. Vad det ska vara för rubriker och så vidare och så vidare. Finns det att rekvirera på Stadskansliets kommunikationsavdelning eller hos mig? Tack! Ja, men det där, den känner jag ju igen. Den har vi alla här på Stadskansliet. Ja, bra. Så att den har vi liggande vid datorn då för att kolla upp och veta lite grann om hur vi ska göra och så här. Du får ett Twitterflöde här också under tiden. Nu twittrar här min chef. Skärp dig. Nej, det skriver hon inte. Jag skojar bara. Du, den här konferensen, tillbaka till den. Vad gillar du den och vad var det som var bra med den? Ja, den var, jag har varit med i 3 år. Okej. Okay. Och jag tycker att det var en riktigt bra eftermiddag. Så cred, eller som vi säger på svenska, beröm till alla som står bakom den. Varför den är bra? Det finns 3 anledningar. Ja. Jag vet inte om 3 varför jag tycker den är så bra. Ja. För det första, det är ett vansinnigt roligt sätt att gå på seminarium på. Ja. För att, ja, då sitter man där i en gradängsal, en sån där som sluttar så alla människor som sitter i salen ser bra på scenen. Det, okay. Det är det ena. Ja, det är förutsättning nummer 1. Ja. Mm. Sen så då, ett seminarium där det är ju talare som kommer. Mm. Då finns det 2 skärmar. En skärm med föreläsningarna och så en annan skärm där folk sitter och twittrar. Ja. Som folk gör nu här. Ja. Bosse tycker jag ska ta över programmet. Jag förstår det. Du har redan gjort det, kan vi hälsa Bosse. Och vad som är så häftigt med det Twitter-skärmen då, flödet där, det är att alla vi som sitter i salen, vi kan interagera med varann, med att skriva på Twitter-flödet, och även ställa frågor till föreläsaren som en moderator plockar upp efter då hans föreläsning. Du, jag såg att någon frågade, och så kan det bli en liksom, för det är ganska många människor i salen som ingen sitter kanske och gapar, jag har en fråga, utan man kan... Precis. Och det blir lättare att ställa den där frågan också som man sitter och grunnar på. Det blir lättare att ställa den. Reflekterar över då liksom. Precis. Ja, så Twitterflödet och så salen och tekniken fungerade med alla hörde och så. Alla hörde. Ja. Sen så en annan bra grej då med det där, just att det är ett seminarium där alla träffas fysiskt. Mm. För man kan ju undra, ja men om det här nu funkar, för folk är ju med i det här Twitterflödet, även de som inte sitter i salen, de kan sitta någon i Kiruna eller något. Ja, och då kan man undra, varför ska man ha ett seminarium? Jo, men det är ju, vi är ju ändå människor och jag tycker det är roligt att träffa, för många har jag liksom upptäckt på Twitter och så är de där helt plötsligt. Jajamensan.
Som nu var det Leif Pagrotsky och det var Joakim Jardenberg, sån här som ja, vad gillar du talarna? Var det någon speciell som stack ut, tycker du? Det var mitt tredje argument till varför det här var så bra. Okay. Det var riktigt vassa talare. Det har varit varje år. Varje år har jag upptäckt någon ny. Mm. Så 2011 upptäckte jag Sofia Miriams dotter, ja, journalist från Sundsvall som är duktig. Mm. Förra året upptäckte jag Mattias Klang, en doktor och också i sociala medier. Han är ju här på vår ängel. Han är ju med i teamet som jobbar med konferensen. Och där måste jag säga, får ni chansen att lyssna på honom, gör det och ta del av hans PowerPoint-presentationer. De är helt grymma. Alltså de, där skulle man kunna gå, vill man gå en kurs i hur man håller en presentation, då ska man lyssna på Mattias Klang. Bilder. Många av oss människor med PowerPoint, vi skriver, jag gör det själv ibland, vi skriver våra egna talarmanus och lägger upp på PowerPoint-bilden. Det ska man inte göra. Lägg en bild istället. Ska du prata om styrdokument? Skriv inte ner vad styrdokumenten innehåller. Det kan folk läsa. Lägg en bild på ett styre. Mm. Ja. Ja. Nej, och vi har lite grann att lära det. Vi kan ju googla på Mattias också. Han finns ju både på SlideShare. Finns det något som heter? Ja, just det. SlideShare. SlideShare. Och så kan man gå in och titta på Mattias Klang där. Och där finns det många fina presentationer som han har haft. Ja. Så det kan man säkert se den också som han hade nu häromdagen. Men sen i år då, nu, så Joakim Jardenberg var han som vann det här priset som Sjuhärad delar ut för sociala medier, 100 000 kronor. Han talade och är ju fantastisk. Han har en grupp på Facebook som heter Sociala medier i offentlig verksamhet, där han är grym. Svara på frågor. Man kan jag såg häromdagen var det någon som får en kommun ta emot gåvor eller hur räknas det? Är det sådär? Ja. Ja, och så är det massa människor som svarar och folk har länkar och till lagtexter och sådär. Som en toppen grej. Och där är han en källa för kunskap. Ja, visst. Ja. Ja, det är ju lysande. Hur jobbar ni? Nu twittrar ju ni tydligen en del på stadsdelsförvaltningen norr. Men är det något annat som ni jobbar med sociala medier? Är ni inne på LinkedIn och har ni Facebook-sida och sådana här saker? Ja. LinkedIn har jag och flera också, som gör då en grupp där människor kan, man utbyter affärskontakter eller vad man ska säga. Kan hålla kontakt via. Och har ju egentligen funnits längre än Facebook utan att vara expert på ämnet. Men sen har vi en Facebook-grupp. Det plippar hemskt mycket i min telefon. Mm. Vi har en Facebookgrupp som heter Stadsförvaltningen Norr, Borås stad. Okay. Kommer den här sändningen att läggas ut nu då? Eller? Ja, självklart. Ja, länkar vi till den. Ja. Bodersten som är förvaltningschef och Marita Haglund som är administrativ chef och många, många andra har Twitter också. Ja. Jag tycker ju själv att Twitter, för mig, jag har också Twitter då här. Mm. Och nu har de twittrat här igen. Du har något. Har jag något här i mungipan? De lurar mig. Tiden börjar gå mot sitt slut. Så att, jag vet inte. Jag ska bara säga om Twitter att jag tycker det är en bra sätt att omvärldsbevaka. Ja. Det är inte alltid jag skriver jämt där. Nej. Utan jag tycker det är toppen att kunna se vad... Man läser mer, det gör jag också. Ja visst, BTS, journalister och vad ni gör här. Jag får och, nyheter den vägen. Mm. Hör du det här, 8 minuter går fort. Från klockan 8 till 8:08. Solen skiner, det blir en underbar helg. Sommaren är här. Vi kan inte ha det bättre än vad vi har det. Och ni hoppas jag har det bra också. Och ni får ha en trevlig helg. Ha det så bra. Och tack, Elisabeth. Tack.